Inhalation Science. Sciences, förlåt. 10 december, det var bara en vecka, några dagar sedan jag tittade på den. Det var måste ha varit i måndags, ja. Och den 10 november, det var ju här borta då, då sa jag att jag sett de tvåa. Jag tror fortfarande mer på nedgångar än på uppgångar. Kom igår också här besked om en större order på 2 miljoner, tror jag det var. Men tekniskt så har den här aktien en hel del kvar att bevisa för att jag ska bli positiv. Bland annat så har vi den här motstånd, det här motståndsområdet som vi hittar här vid de här topparna här uppe kring 6 kronor. Jag skulle vilja se att den nivån tas ut och följs av en ny högre lågpunkt för att jag ska bli något lite mer positiv. Just nu så tror jag att det blir en liten andhämtningspaus och sen att det kommer skjuta på söderåt igen. Så jag är tråkigt kanske, men jag är fortfarande mer inställd på nedgång i Inhalation Sciences än jag tror på att den ska vända upp från den här nivån.